Hej och välkommen till Dual D Gaming Extra med mig Figgen. Och mig Valpskott, nej jag menar UFO. Nu spoilar du egentligen vem vi försökte härma. Ja, det var roligt ändå. Ja, men för att förtydliga så gillar jag hans röst. Ja just det. Mm. Och bröst var det. Bröst. Och bara en kort summering här också för att vi gjorde. Det blev en liten omtagning här. Ja det blev det. För att jag råkade säga. Ja, lite konstiga grejer råkar jag säga. Som du inte får säga. Lite secret information. Exakt. Sånt som inte du vill ska komma ut till alla. Mm. Till exempel att du... Typ födelsedags... nummer och sånt. Ja. På födelsedag. Ja, Dual D Gaming fyller år. Ja, just det. Mm. Mm. Vi fyller ett år idag när vi spelar in det här. 3 maj spelar vi in det här. Mm. Och ni ser det här 11 maj. Mm, just det. Jag ska försöka ha nog, tror jag, i varje form. Jag ska försöka imitera en youtuber som är känd eller mindre känd. Ingen gissade rätt när jag gjorde det sist dock. De gissade på softis och brocco. Ja, just det. Det minns jag i kommentarerna. Mm. Och det är ju helt värdelösa gissningar om man ska vara ärlig. Ja, softis är inte alls rätt. Men brocco kunde ju vara rätt. Nej. Han talar inte med sån dialekt. Nej, inte dialekt. Han talar danska. Ja, ja, jo, kanske. Men jag tänker just... Det ska vara både dialekt och... Ja, nej, men det tycker men jag. Nu förstörde du att jag försökte imitera Valpskott. Ja, men du får blipa. Alltså, hur kommer du inte göra? Nej, det kommer jag glömma. Men då vet ni vad som gäller. Ja, exakt. Så nästa gång vi inleder på ett konstigt sätt så får ni gärna gissa i kommentarerna vem det är. Mm. Ja, men det låter bra. Eller så gör jag ny nu, helt enkelt. Jaha, då gör vi ny. Okej. Hello and welcome to DLD Gaming Extra. Det där känner jag inte igen. Nej, men jag... Det är svårt att göra det när det är andra ord, så att säga. Ja. Oh. What's up, Dual D Gamings? Ja, det är svårt. Det får jag nog... Nej, men David, du vet ju vem det är om du bara tänker. Det är en säg svensk YouTube. What's up, Dual D Gamings? Ja, nu vet jag vem det är! Vem det kan vara, det får ni skriva i kommentarer. Yeah. Så att det är inte Valpskott. Nej. Det var det inte. Så att det kan bli lite kul att leta reda på en youtuber och försöka ärma. Ja, just det. På gott och ont, så att säga. Och det är ju inte alltid man träffar rätt som var tydligt där, eftersom UFO inte ens visste vem det var först. Mm. Nej, precis. Det var inte så lätt. Nej. Nu är jag klar med bruna guldet. Jaha, du. Då får... Om du... Jag kommer till dig. På eller till? Till. Mm, siktar jag hörde något. Off. Och change tool. Och lift mower. Så kommer jag med 26% gräs här. Nu har jag 136 000. Hur mycket har du? 24. Anna G. Mm, snart kan vi börja odla potäter. Åh, underbart. Vi lär oss det också. Ska jag gå och klippa också? Ja, jag tänkte att vi klipper samma runda som vi gjorde sist. Det vill säga att du åker norrut. Mm. Norrut. Ah. Ska du lasta av dig först då? Ja, jag tänkte göra det. Så åker jag efter dig den här gången då. Då är det ju den här gula. Stora aset här. Ja. Nej, men jag... Bosse måste öppna porten, vet du. Ja, just det. Ljuva maskiner det står här nu då. Mm. Nu då. Häftigt. Change tool och unload. Unload? Unload eller? Var ska vi... Finns det inte någon golf? Nej, du åker åt fel håll. Vi skulle norrut, David. Ja. Det man kan göra sen, du köper ett fält här, precis de här fälten bredvid, och bara odla gräs på dem. Finns det en utgång norrut? Ja. Då kommer jag in igen. Den är även en ingång, kanske. Mm. Precis som mitt sex. Mm. Är ditt sexliv både en ingång och en utgång? Mitt sex. Ja. Din sextant. Min sextant är det, ja. Mm. Det är väl ett navigationssystem, håller jag på att säga. Ett instrument. Det. Och inte en sexitant, utan en sextant. Ja, en sextant. Ja, men här var det ju mycket, precis. Ja. Då kör vi här. Och sen om du bara fortsätter rakt fram här, kör du. Nu ska vi se om jag trycker på rätt. Turn on windrower. Och den måste ner också. Om du åker på höger sida så har du lite det jag har också som du kan samla ihop. Okej. Okay. Nu ska vi se. Turn on. Flytt på G. Lover mover.
Och sen unfold. Ja, jag tänkte mer att du skulle åka den här rakan här på höger. Jag är så jobbig mot dig nu. Nej, men det är ju jättesmal. Ja, exakt. Men det blir bättre sen. Ja, ja. Mm. Var ska jag köra sen då? Höger eller vänster? Kör här. Det är smalt. Vänster. Ja, nu ska jag bara dra ut den här skiten. Får väl det gamla snigelspåret så att säga. Och nu kör vi! Så kan man ju ha liksom färdriktningsvis. Jag måste nog dra ner min... Nej, är den nere nu? Den är nog nere, ja. Oj, ja, precis där var nere. Ja, då kör vi. Det kommer vi med puffar som råttade i honen. Vad är det? Det är ju jävla frukostflingor. Ja, det är ju, vad heter det? Kalaspuffar, en reklam från såhär 93 eller något sånt. Ja, exakt. Nej, jag kör till vänster. Vad snabbt du kör. Tvåan kör jag på. Ja, det gör jag med här. Fast min är lite tyngre lastad i och för sig. Ska jag köra på ettan? Det kan du... Ja, så jag inte bara krockar in i dig. För det hade varit dumt. Jag kör på ettan. Kör på ettan. Jag kör i 10 ungefär. 8. Ja, men då kommer jag i kapta. Så får jag vänta lite helt enkelt. 9. 8. La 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 la. Han gör väl detsamma att han är född i dräng. Ta dig till min säng. Du är ju storbonde, du är inte född till dräng. Nej. Nej, är det verkligen det? Nej. Det här måste ju vara det mest effektiva sättet att klippa på. Ja, det här är ju the shit. Så jag klipper med två och sen liksom rowar jag in dem i mitten. Exakt, och sen klipper jag i mitten. Helt enkelt. Svinbra. Så det testade jag och Akai för länge sedan. När vi fyllde 4 år. Fick han gå av min far. Varför kör han inte så? En fin present. När jag fyllde 4 år. Vem är det som ska ringa idag förresten? Idag så tror jag det är Billy Butt. Är det Billy Butt som ska ringa? Nej, det är flygvapnet som ringer idag. Det är flyglarm i princip. Ja, ja, ja. Den mest störiga signalen som har uppfunnits. Mm. Är det Luftwaffe? Nej, inte Luftwaffe. Det är Tyskland. Mm. Så att, nej, men det blir ett litet larm helt enkelt som går. Gas, gas, gas. Jumping Jack Flash. Är inte det en film som heter så? Med Whoopi Goldberg? Ja, där. Whoopi Goldberg! Vad har hänt med henne just det? Jag vet inte. Sist jag såg henne, det var ju den här jävla... När de springer efter någon skatt, vet du inte. Jag tänkte Oscarsgalan. Rat Race. Ja, Oscarsgalan. Hon hostar väl några Oscars, va? Ja. Och sen var det Crystal. Åh, oh, nej. Och sen, vem är det nu? McFarlane var det, va? Nej. Ja, McFarlane var det förra året, ja, precis. Mm. Eller förra året, det var väl i år? Ja, exakt. Det är för bra det var. Mm. Jag tror jag missade den gången. Jag tror inte jag såg den. Nej, jag skiter i det. Nu haglar det! Ja, det gör det! Yay, det haglar! Ja, vad roligt! Ja, det var det roligaste vi någonsin varit med om i Farming Simulator. Ja, men det är första gången vi ser väder som inte är sol i Farming Simulator. Är det avsnitt 22 nu? Det är avsnitt 22 nu. Är det. Mm. Det är mysigt. Det betyder... Underbart. Jag älskar att spela Farming Simulator när det haglar. Hagel är så trevligt mot min nacke. När det kommer i nacken och sakta rinner neråt. Ja. Hur går det med tanken? 22%. Det var inte mycket. Nej. Men du har ju fått dräng. Nej, jag är en delägare i det här bolaget, vill jag. Vad heter vi? Bossesson. Bossessons åkeri. Ja, Bossesson Farming Corporation Incorporated LCC. Ja, just det. Eller är det LLC eller LCC? LLC är det nog. LLC, precis. Om det är Limited ju... Local Corporation eller något sånt där, jag vet inte. En enskild firma i England, tror jag. Okej. Okay. Kan det vara Limited Local Corporation eller Local Limited? Limited är väl
Är det ett bolag? Är inte det här typ när man ska göra något märke? Nej, det kanske är ett bolag. Jag vet inte. Och sen har du ju corp, och det är massa så här konstiga saker. Corporation. Mm. Fast det är ju inget man registrerar, utan det är någonting man heter, tror jag. Ja. Apple Corp. Ja, exakt. Corp, kör, corp. Kör det jättekonstigt här. Åh nej, det här kan bli farligt. Känn av, David. Känn av. Jag har känt av. En gång. The Movie, som rekommenderades i förra avsnittet. Dagens film är Ghost med Whoopi Goldberg och han som är död i kanon. Patrick Swayze. Ja, exakt. Det var ju någon som hade skrivit på Fragzone om att jag tror det var redaktören där som hade skrivit att det kommer ju Call of Duty Ghosts är ju just det. Det är nästa Call of Duty som ska jag vara... Jag har ju köpt ett helvete här, förlåt. Du ska köra ut riktigt. Ja, precis. Och att Patrick Swayze hade varit perfekt för en roll i det här spelet. Mm. Skrev jag, tror jag. Och sen så är det en tredje kille som skriver så här: men vadå, han är ju död. Mm, och då fattar inte han att han var med i filmen Ghost. Exakt, och han, att han passade ännu bättre för rollen nu eftersom han är död. Ja, exakt. Mm. Ja, men ironi, sarkasm på internet, det är svårt. Man inte gör det rätt från början. Oj, vart tog du vägen, David? Jag ser inget. Nej, jag kör åt helvete. Det är tydligt. Du kör så snabbt. Ja, jag kör konstigt. Jag försöker lyfta den här jävla rowern. Gud vad det haglar. Jädrar du. Det har blivit någon bugg så jag kan inte lyfta upp windrowern helt. Nej, men det ser bra ut. Eller, det är inte en bugg, utan det finns två lägen på något sätt. Du måste stänga av den för att kunna lyfta den helt. Ja, så men det vill inte jag köra än, så att jag... Det var massa träd där. Det var ju dumt att åka in dit. Ja, det var det. Ett äventyr att åka in där. Jag åker upp här på kullen. Ett gammalt hus. Jag ser det knappt. Nu måste jag sätta på ljusen och saftblandar så jag inte krockar med dig. Ja, just det. Jag höll på att köra ner i vattnet. Ja, det var dumt. Eller, det var väl dumt att du nästan gjorde det, inte det var dumt att du inte gjorde det. Mm. Nej, men jag funderar faktiskt på att testa det. Eller, jag ska se hur det ser ut först, det här Call of Duty Ghosts. Ah, ja. För det verkar vara en, vad heter det, refire av franchisen. Reboot. Reboot heter den, ja. Ja. Fast jag tror inte att det kommer bli det. Jag tror det kommer bli samma sak igen. Ja, det är lite upphottad grafik. Nya banor. Ja. Och lite färgglada vapen. Ja. Som det har varit i alla andra. Ja, men alltså, vem fan har ett kamouflage som är rött och svart? Varför har man det? Eller blått och svart? Blått och svart är lite mer kamo, liksom. Ja. Om man är en blåbärsbuske. Om man ligger och ska skjuta folk i blåbärsbuskar, då... Ja, då är det bra. Är eller bra. Ifall man är i avatarvärlden, Pandora. Mm, exakt, jo, det är sant. Men Pandora, det är väl i Borderlands 2? Ja, det också. Den råkar heta Pandora i Avatar. Jaha. Får skylla på James Cameron. Mm, det skyller jag på. Jag ska mycket i mitt liv skylla på James Cameron. Ja. Damn you! Damn you! Vad har han gjort dig då? Han har gjort filmer. Han har gjort T2. Jag tycker Avatar suger, rent ut sagt. Jaha. Den är snygg, men jag gillar den inte. Jag tycker den var rätt schysst. Den är så standard. Ja, det är den. Den är verkligen jättestandard när det gäller historier. Men jag tyckte den var bra. Det är vad de vill att du ska tro. Känn av! Är det träd eller som inte känner över? Fredrik! Jag kommer, David. Det har hänt något väldigt hemskt här. Jag kommer så snabbt jag kan. Det vet du. Jag har screenshot på. Klick. Jättefint. Jag kommer, David. Men det går bara i 10 miles per hour. Jag ser det inte. Det är för mycket. Jag ser det kuta runt där borta. Hjälp! Jag kommer. Jag måste följa spåret. Follow the rabbit. Jättehärliga ljud från havet. Follow me! Det ser,
David, vad har du gjort? Du får hjälpa till att puta lite. Puta? Mi si puta. No. No. No puta, tu madre. Men David, vad har du gjort? Har du... Jag trodde det inte var så brant. Du trodde det inte var så brant? Det, alltså, det kan inte, det kan väl inte bli brantare än så här, tror jag. Jag menar, vad är det, 90 grader? Nästan. Du får nog köra runt här. Nej. Fuck it. Jag ska följa efter dig. Ja, ja. Hur trycker man på här då? Turn on. Ja! Jag gör så här, jag lossar på det här. Vänta, jag ska se. Oj. Hur tog man bort saker? Är det Q? Vänta, och sen change tool så. Ja, du kanske kan putta den själv, ja. Men du har ingen vagn, så du. Men du får åka och putta den, vagnen. Ja, putta. No. Turn on mower. Så. Det var typ. Då har jag lärt mig det, att man inte kan hoppa ner från branta stup. Ja, för så kan man ju ibland. Ja, oj, där missade jag. Har du sett senaste GTA 5-trailern då? Jajamän, alla tre. Jag tror det kan bli... Ja, jag såg det så här, allting var ihopklippt. Ja, det såg jag också. Ja. Det såg riktigt coolt ut. Ja. David! För en gångs skull. Ja. David! Ja? Inte en olycka. Nej, gör det! Jag kommer och hjälper. Tant Hermelin. Tant Hermelin. Tant Brun, Tant Grann och Tant Hermelin. Egentligen, det är bara knarkreferenser. Tant Brun, ahars. Tant Grön, ja. Mariana. Och Tant Gredelin, det är liksom typ lila. My purple pills. Ja, så kan man ju tolka det. Åh, vad fint du har gjort det här. Mm, tack. Da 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 da. Nej! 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 Ligger en jävla soppa. Okej, okay, ska jag bara komma ut här ifrån. Men okej, okay, då är frågan om vi ska fusk fixa det här eller hämta en traktor och det menar då nollställa. Ja. Det gör vi. Jag kommer inte ut härifrån ändå. Då åker väl alla maskiner dit också, va? Ja, jag fixar. Jag fixar. Inga problem. Jag fixar. Reset. Ding. Ja, för du kommer inte. Nej, det där var fel. Oj. Jo, här gick man ut. Ding. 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 Inte min. Nej, men vad... Tog du bort mina grejer? Nej. Ja, jag resettade allt, så kan vi åka därifrån istället. Ah, okej. Okay. Jag måste nog ändå dumpa. Tar du... Är du uthoppad ur tank? Nu är det. Så. Vart måste? Den här gutta-traktorn. Den står nog inne på farmen alltihopa. Gjorde det. Oj, vad fint parkerat det blir också. Gutta traktor, det är andra 40 dräng. Nu åkte jag åt fel håll. Ja, men David, du som är storbonde. Du måste ju ta ansvar för den här gården. Ja, just. Vad gör du, David? Jag skulle köra hitåt och ta den här. Fast kolla vilket... Åh, Kai kommer bli stolt över den där backningen. Det var helt random, men... Jag bara träffade hålet precis. Skibribappap, dubbidibappap. Skibribappap, dubbidibapp. David är random. Ja, men det kommer något sånt. Jag vet inte, jag har ju fortfarande inte renderat ut den. Ät en spinaner. Jag ligger fortfarande och samlar damm. Lift mower. Ja, jag åker och tummer helt enkelt så vi kan fermenta där vi har. Ja. Yeah. Fan vad det är snöar. Ja,
Ja, det var lite häftigt i alla fall att man får se något sånt också under sin livstid. Ja. Jag kan ju för sig klippa på vägen dit. Lower mower. David the random. Skriver det bara papp, dubbi det bara papp. Häst. Ko. Skriver det bara papp, dubbi det bara papp. Hammare. Hammare. Gammal hammare. Nej, ni som inte förstår vad vi menar så är det en video som inte jag har lagt upp än med ett nytt intro. Det jag sjunger. Mm, det gör du. Jättebra låt. Det tog inte alls 5 minuter att göra. Nej, det tog väl 30 sekunder för mig att sjunga in och 4:30 för dig och... Ja, just det. Ge ett beat till det. Nu ska vi se G där för att trycka och sen så. Nu ska vi se vart vi ska. Vi följer UFO. Precis. Och jag vet inte heller vart det ska. Jag vill ha mycket gräs. Det är bra, det här. Egentligen ska vi köpa ett fält, vet du, och... Och gräsa? Ja. Kan vi inte göra det med våra gamla grejer då? Ja, eller så köper vi de fälten som är jättenära istället. Det är väl bättre. Ja. X och sen B. Och sen X och B. Transformers. Nu är de nere, så. Jäklar! Ja, men fan! Oj, där lägger det ut. Nu ska vi se. Oj. Ah, du... Tjena. Jag försökte leta efter tutknappen, men jag vet inte vilken det var. Noll. Sen jag skulle... Nej, men David, vi skulle ju tillbaka. Det ska vi. Ja, vi får kolla kartan. Ska vi uppåt, norrut? Ja, det var jag. David random. Jag kan lägga in den nu bara för det. Om jag kommer ihåg. Det kommer du inte göra. Nej. Kommer du inte göra? Nej. Det här blir jättebra. Du. Här är du 100% eller? Nej, 54. Jaha. Men det räcker för att... Kärvigrundskanten här då. Jag tänkte att det räcker för att fermenta en... Oj, jag har tydligen glömt att sätta på mogen och sådär. Nej, men så man kan fermenta där vi har. Ja. Så tänker jag. Men ska vi använda lite pengar vi har då och köpa typ, nu ska vi se, den är stor som fan. Potatisodlan. Ja, nu lugna ner den nu, David. Potatis! Vill ha potatis! Ja, men en sak i taget. Jag tänkte att vi först ska odla lite mer gräs. Oj. Det gillar Snoop Dogg. Ja, Snoop Lion. Snoop Lion, ja. Det är som Puff Daddy som blev P. Diddy, liksom. Ja, just det. Jaha, det lät inte så häftigt som jag trodde. Men hur kör jag nu? Det är liksom när Dual DJ menar till DDG. Ja, just det. Så jävla coolt är det. Jag bara, DDG. Jag ångrar mig. Men David... Eller gör jag det? Nej. Nej, hot rakt fram nu. Och jag tror att jag får plats här. Ja, men du får väl fälla upp den, David. Jo, det där får du plats. Det säger jag med ögonmåttet som jag inte har. Nej, fan heller. Den här bak är ju bredare än... Ja, så varför fäller du upp? Nej, jag vet inte. Jag tryckte på fel. Jag tog att trycka på G först. Det var fint. Jag måste klia mig på ett ställe där man inte får säga... Åh, jag klickade. Kliade du dig på pannan? Mm, jag kliar mig klykan, men det får man inte säga. Nej. Det är ingen som kommer fatta vad du menar, så att det är långt. Nej. Är det säkert det? Nej! Perfekt. Too furious. Too slow, too curious. Jag gjorde några spel faktiskt så i Game Dev. Tycoon. Höger! Höger! Vad åker du, David? Vi skulle ju norrut. Jag ville hitta mycket gräs man kan odla. Ja, eller... men det kommer, David. Klippa. Nu tar vi, åker vi norrut genom staden och sen så tar vi lite gräs. Om du fortsätter norrut genom staden, ska du se. Too fast! Turn off kan vi göra, så. Nu är det inte too fast längre. Too fast, too furious. Sämsta filmerna i världshistorien.
Nej, inte sämsta filmen. Jag har bara sett de två första och de var ju inte så bra. Men jag har hört att de andra ska vara riktigt roliga att kolla på. Ja, de med The Rock är väl med en del va? Det är kul att kolla på folk som ramlar också, men det betyder inte att det är bra. Fast det är bra underhållning. Men det är ju ingen, liksom, ingen Magnolia eller ja, vad finns det mer för bra filmer? Schindler's List. Shaun of the Dead. Åh, där sa du någonting. Ska jag köra rakt fram här? Kör rakt fram där. Om jag kommer upp. Ja, det gjorde jag. Det här kommer gå till helvete. Men kör inte upp där och kör upp på vägen. Ja, men det där borde du fixa. Ja, fast inte när man åker ner här, eller? Jo då. Okej, då kör vi. Liv väl lite. Wish me luck. Skibbidibapap, bobbidibapap. David är random. Så, det gick bra. Här, det där var ingen problem. XB. XB. Oj. Jag trycker alltid tab när jag ska ändra, vad heter det? Tool. Gör du? Ja. Klippa gräset i en backe. Halalalala. Halalalalalalalala. Nu ska David svänga höger. Då gör han det med nöje. Da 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 da. Svänga höger, det är kul. Da da da. Jag har glömt att klippa också. Det är säkert copyright också, precis som Happy Birthday-låten. Happy Birthday-låten var inte copyrightad. Jo, det hörde jag att det var någon som sa att den var. Och någon som hade tagit copyright på den. Alltså den här Happy Birthday to You, eller var det den? Happy Birthday to... Jag trodde du menade den låten som jag hade med i min grattisvideo till er. Jaha, den. Ja, den. För den var Creative Commons Attribution. Ja, den var jättefin. Mm. Tack så mycket. Mm. Jag satt faktiskt, det var det jag la ner mest tid på, att sitta en bra låt. Mm. Som jag kände att jag ville förmedla till er. Ja, det var väldigt vackert. Jag blir så tårögd. Mm. Storögd blev jag. Fick storstånd. Jag fick stånd. Du blev helt ståndaktig. Den ja. Ståndaktiga tennsoldaten. Den har glömt vad den handlar om, förutom att det är en tennsoldat som bara är ett ben, tror jag. Mm, det är det, ja. Men jag vet inte vad han gör, liksom. Är han typ revisor, eller vad gör han? Han hoppar omkring och är revisor. Räknar siffror. Ja, den ståndaktiga revisorn. Det var liksom så här utkastet till, vad är det, H.C. Andersen? Det finns väl en gladporr som heter Den ståndaktiga kyrkoherden, okay. Med Cornelius Vreeswijk. Ja, just eller det. Eller han för mig. Jo, men det tror jag han. Är det den när de åker till Grekland eller något sånt där? För han bryter foten där, eller armen eller något skit? Ja, jag har inte sett den. Den finns typ på Statoil överallt. Okej. Okay. Ja, för det, vad heter det, om du har sett Cornelius-filmen? Nej, så, jag har icke. Nej, det borde du göra. Ja, den verkar bra. Satan! Sångaren är ju faktiskt riktigt bra som Cornelius. Ja, man hör fan. Bara ibland att han är från Norge. Riktigt lik. Ja, alltså både röstmässigt och liksom... Mm. Men ibland så kommer hans norska igenom, så att säga. Men det är väl en episodfilm, kan man säga. Det liksom handlar väl inte om en speciell episod i hans liv, utan det är väl hela skiten. Ja, exakt. Och sådana kan ju vara bra, men sen kan man göra som typ den här Ray och göra det skitdåligt också. Ja, den har inte jag sett, även om jag vill. Nej. Se den. Det ska du inte göra. Okay. Eller du får väl göra det ifall du vill, men... Ja, men schysst! Men jag tyckte den var riktigt dålig. Har du sett Järnladyn då? Det kanske inte så du är intresserad av. Den tyckte jag var tråkig också. Okej, okay, ja, men jag tyckte den var jätteintressant. Men det är bara för jag är politiker. Ja, jag känner inte till någonting om Margaret Thatcher, så jag vet inte vad. Hon dog ju lite lagom till den, så att säga. Eller, ja, hon satt nog inte och tittade på den när hon dog, men hon dog lite lagom till den. Unload! Åh, tippa mig i ansiktet! Vänta, David. Det syns ju knappt. Åh nej! Jag där försvann David. Hej då David. Det var liksom ditt hår som sticker upp. Så, nu ska vi nog börja fermentera det här.
Jag ska bara... Hallå, inte loss, gjorde jag. Vänta, vänta, jag ska gräva ut... Nej, nej, tillbaka här. Ja, här, nu. Nej, du ska inte gå in igen. Attans bananer. Attans bananer. Ah, nej, redan! Men, Jenna, Fredrik. Ja, men det var ju bara för larmet gick. Låt kameran gå. Och... Janne Loffe Karlsson. Ja. Det var en av de första memesen spred via låt kameran gå. Och det var ju Night at Roxbury. Så där är det. Trycker du på R innan vi avslutar detta eminenta? Mm, en så. Liten, liten R. Fermenting. Så där är det. Ja, pojkar, flickor och övrigt folk. Och dvärgar. Och dvärgar, men de är oftast pojkar eller flickor eller övrigt folk. Ja, det kan de vara. Ja. De är inte special dwarfs. De var inte som han, Willow. Vertical challenged. Vertical, ja. Ja. Vad fint det står där. Hoppa ner i vagnen. Nej! Nej, du svävar ju. Jag är Joe Labero. Det är ju tydligen jag också, för jag teleporterade precis när jag skulle trycka på G. Jo, du David. Det här var då avsnitt 22. Jaha. Ja, och det haglar så in i Norden då. Ja, det gör det. Ja, det gör det. Men vi får väl dra det vanliga. Tryck på like om ni gillar den här videon. Mm. Tumma upp videon, prenumerera på Dueldy Gaming och Dueldy Gaming Extra. Och gå in på facebook.com/dueldygaming och gå in på dueldygaming.se, och vi har även en public server på Minecraft som man kan gå in på. Och det är väl minecraft.dueldygaming.se? Är adressen till den, ja. Men för att komma in på den så måste man bli whitelistad, och då ska man göra en ansökan på whitelist.dueldygaming.se. Och är ni osäkra över något här så finns den mesta informationen på www.dueldygaming.se. Mm, och skriv ingenting i kommentarerna om det här och fråga om hur man kommer in och så där, för att nu har vi verkligen sagt det. Ja, exakt. Och har man orkat titta så här långt så orkar man nog kolla på ett litet forum i ungefär 2 minuter. Ja, tar inte ens det. Nej. Sen tänkte jag också säga att både Dueldy Gaming och... Inte barn för kort! Barley! Nej, det är massa på en gång. Slutade regna. Ja, vad trevligt. Oh, det är bara... Vi finns på Twitter också. Dueldy Gaming och Figgen heter vi på Twitter. Och det kan vara bra att kolla både Facebooken och Twittern, för att där lägger vi ut alla klipp. För det är inte alltid de dyker upp i prenumerationsflödet, eftersom YouTube är lite YouTube ibland. Det är lite buggigt det där med prenumerationsflöden. Så ibland syns inte filmerna i ert prenumerationsfeed. Och då kan det vara bra ifall ni har likat oss på Facebook, för att vi lägger upp varenda video där. Och sen kan det även vara bra att vi säger att man prenumererar på, vi säger, 200 kanaler. Så är det lätt att tappa bort något. Och vill man då hålla koll lite extra på Dueldy Gaming och Dueldy Gaming Extra, ja, men då kollar man på Facebook eller Twitter istället. Ja, det gör vi. Eller de, menar man. Den, en, den. Du kollar alltid på Twitter. Jag tycker inte om Twitter. Varför då? Nej, jag har väl inte emot Twitter, men jag använder det aldrig. Försöker putta mig. Ja, min kära herre. Vi ses i nästa avsnitt. Ja. Ja. Hej då! Hej, hej! Do you want to